Jag vill också ta upp en sen ur fullmäktigeperspektiv, en sen rutin, en mera daglig sak, nämligen samtalen när man ringer för att få vård på svenska. Och så väljer man. Och så sa min kompis just här att om man ringer på svenska så ringer de tillbaka på finska. Stämmer det? Har du varit med om det? Jag har varit med om det alla gånger jag har ringt. Okay. Jag väljer också att där jag vill tala svenska. Ja. Men det här samtalet, eller den som ringer upp, talar alltid finska. Så jag väljer också alltid det svenska när jag ringer. Och det är tvåan som man trycker. Och så väntar man ganska länge ofta. Och så ringer de. Och senast gällde det coronavaccinationen. Och då ringde de tillbaka på svenska faktiskt. Men jag har samma upplevelse att det ringer på finska ibland. Och det är ju en sak där jag tror att man som fullmäktigemedlem, det bara blir påmind om det. Jag måste absolut ta i det här. För att då är det så att stadens tjänstemän är ganska, min erfarenhet, ganska bra att de gärna hjälper en att lösa sådana problem. Om det går att göra med en smidig tjänstemannaåtgärd. Bara det blir påmind om saker.